Ja, då hänger jag på det. Där landar de också, kan jag tala om för dig. Inga vapen här. Jag hoppar ut till dem. Jag vet inte fan, en springer runt. Fick han ena här. Fick en solo. Ser den här. Knockar den. De är där precis innanför. Där ja. Instant.